Läser Jesus första, Arne Sandmark mot Tobias Adolfsson. Ord 2, Oleg Meshev mot Bo Eriksson. Stämmer? Stämmer bra. Ord 3, Claes Wikström mot Michel Hagman. Ord 4, Gustav Dahlin mot Sture Lindberg. Okej. Ord 5, Martin Hede mot Olof Hamilton. Ja. Ord 6, Miguel Müller mot Per Åke E. Och under bordet, Emilio Müller mot Henrik Jonsson. Men ta en runda här och titta lite. Vilka som sitter och spelar. Okej. Mm. Våran Oe. Tjena Oe. Okej. Och Jalle. Tjena. Nej, så här ska jag vara. Kämpa. Theo Sjölund mot Dune Ljungberg. Ord 5, Ulf Fagnell mot Tom Branten. Ord 6, Ralf Eskefeldt mot Mats Nilsson. Ord 7, Jan Langström mot Fredrik Sandqvist. Ord 8, John Karlsson mot Kjartan. Så nu är det nästan. Det är olika tider nu för division 1 och division 3. Division 1 spelar med nya tider som man tillämpar i ligaserien i Östergötland. Och där gäller det då alltså klockorna inställda på 1,5 timme för 40 drag. Men det får ni hålla reda på själva. Jag tror inte det finns någon dragräknare i den här halvintegrerade klockorna. Så nu är det 30 minuter tillägg efter det. Men för alla drag från den drag nummer 1 så är det 30 sekunders tillägg. Är du fattat? För division 3 så är det de gamla reglerna. Där är det 2 timmar och 40 drag. Och ni får hålla reda på de där 40 dragen själva. Och sen är det 1 timme för resten av partiet. Okej. Okay. Är det något mer? Jo, vi måste ha en domare. Jag kan vara domare i första i division 1, eller någon domare, särdomare, om vi skulle, om jag skulle få problem, bli avdom. No. Jag kan min omare spela färdigt mitt parti. Alltså. Jo, men vi spelar mot varandra. Ja, men vi är klara. Vad sa du? Men aha, någon okay. Annan? Ja, du får ta någon annan. Men alla spelar ju, så att det är bara man får lösa på något sätt. Mm. Ja, men det löser vi innan nu formellt så att säga. Har ni någon domare i Stockholms SS? Utom Rune Ljungberg. Ja. Lagledaren. Du är domare då, reservdomare om det skulle bli något problem. Bra. I domare i division 3. Okej. Okay. Första hand. Jag. I lagledaren är jag. Du är reservdomare då, så att säga. Bra, då har vi fått med allt, tror jag. Är det någonting ni har opponerat mot så gör det nu.